Ja, hej och hjärtligt välkommen till ännu ett avsnitt av Ölkulturs videoblogg. Idag sitter jag här med David för första gången på videobloggen. Tjena. Ja, det är inte dåligt att jag har fått med honom hit till Kristinehamn. Och vi har en hel del spännande, vi har en hel kväll med öl och god mat framför oss. Men vi tänkte att vi skulle göra en liten special bara för er. Där vi kommer prova två intressanta öl som vi har fixat fram här då på bloggen. Du kan väl berätta lite om ölen, David? Ja, det är ju dels Sveriges starkaste öl här då. Från Sigtuna brygghus. Ace of Spades. På 18% då. 18,5 är det till. Ja, det är ganska starkt. Det är ganska starkt. Vad säger du, Nordens starkaste har den varit i alla fall? Det är nog fortfarande Sveriges starkaste öl faktiskt. Det beskrivs som ölets Rolls Royce av Mattias och Emil då, på bryggeriet. Mm. Vi får se om det stämmer, det kan man ju. Precis, det är ju lite subjektivt sådär. Precis. Ja. Och sen så har vi ju ett öl från vårt kära grannland, Norge. Nej, ja. Dark Horizon, Third Edition, som väl man ändå kan säga är ett öl i samma stil. En riktigt stark imperial stout helt enkelt. Ja, den här håller 15,5% och Ja. Ja, precis. Man kan säga att det blir lite av en giganternas kamp här. Ja, precis. Här och det blir Sverige. Ett av Norges starkaste, fast vi har ju faktiskt lite flaskor av, eller ett par flaskor av Second Edition som ligger på 16,5%. Ja, precis. Ja, i alla fall 16. Ja, precis. Och ja, First Edition har vi aldrig provat. Nej, precis. Det var inte, det har man inte gjort. Sånt liv. Jag tänkte att vi kan helt enkelt börja med Dark Horizon, Third Edition, en liten 25-centiliters flaska. Så vi häller helt enkelt upp en liten skvätt i varje glas här och så provsmakar vi lite helt enkelt. Jag häller upp ganska små portioner eller vad man ska säga av ölen då. Den är väldigt stark och vi vill gärna spara lite man känner redan också. När man häller upp ölet att det är starkt. Det kommer liksom alkohol. Det kommer det väldigt. Mot nästan. Ja, precis. Ska vi börja dofta lite på ölet? Så kan jag kan börja säga vad jag tycker så får du hänga på helt enkelt. Oh, wow, man känner direkt så mycket plommon och portvin och saker åt det hållet. Kanske inte den typiska doften för en imperial stout även om det finns mycket rostat ändå. Man tycker verkligen att det är väldigt som ja, portvin, väldigt stark. Precis. Stark vin, mycket även ja lite åt lite så här mandlar, lite knäckigt. Ja, just det. Det finns lite såna karamelliserade tungor eller något. Ja, precis, lite toffee. Ja, intressant, men det är kul. Jag vet inte hur gammal flaskan är riktigt. Det står bäst för den 3 juli 2018. Ja, precis. Kan det vara så att den är bryggd 3 juli förra året? Den är bryggd 3 juli 2008 står det faktiskt. 2008 till och med? Faktiskt. Oj. Då var det samma år som vi köpte Second Edition. Precis, men sen så tror jag den låg väl ett antal månader och jag vet faktiskt inte hur länge den låg. Kanske något år till och med på någon. Okej, har gått att tillse. Jag är inte riktigt. Ja, precis. Den har absolut legat och gottat till sig. Intressant. Men vi kan väl smaka lite för att se. Det lär ju kanske förstöra paletten lite. Men vi har i alla fall börjat med den svaga ölen inom situationstecken kan man säga då. Den är ju inte svagt på något sätt. Men. Mm. Wow. Det är verkligen supersött. Mm. Mycket vinöst. Rostat. Känner lite metallisk ton nästan också någonstans i bakgrunden. Jag vet inte om det beror på vattnet eller någon mineral eller så här, men ja, nästan lite faktiskt, men det är inte så det förstår. Nej, det tar ju inte över på något sätt, men annars är det ju mycket, det är ju det är väldigt sött där helt klart. Även om man börjar känna att den börjar gå lite åt lite mer vinöst, ja det är klart det är vinöst, men så att man kanske börjar gå över en lite mer vinös. Ja, precis. Vinnös form så att säga. Så. Ja. Ja, men det är klart, när ett öl kommer upp på en sån här styrka så blir det väldigt svårt att behålla det som karaktäriserar en öl. Många tänker på en öl, wow, det ligger på 4,5-5% eller någonting man hinkar i sig på en bar. Men jag menar, det här är ju praktiskt taget så långt ifrån det man kan komma när ett öl börjar komma upp mot starkvins alkoholhalter. Så det är ju det är väldigt, väldigt starkt. Men jag tycker helt klart det är intressant. Mm. Det känns inte helt moget, det skulle säkert kunna lagras ganska fint. Absolut, jag tror den känns fortfarande, det känns absolut som att det kan stå till sig något år till. Ja, jo, det tror jag.
Men jag tycker nästan att Mikler Black är lite trevligare än den här. Ja, jag tror nog också att jag tyckte bättre om Second Edition. Faktiskt. Second Edition också, ja, framförallt den. Ja, men absolut. Den var lite... mer välkomponerad. Välkomponerad. Ur minnet, men nu kan det vara minnet som lurar. Ja, det kan jag svika. Den kändes lite mer komplex. Det var lite mer djup. Ja. Ja, men helt klart. Och så var man lite mer orutinerad då också. Precis, för ett par år sedan, så man vet ju inte riktigt. Så det ska bli intressant när vi väl... kanske provar en flaska i slutet av året. Precis, kanske blir ett videoinlägg om den också. Precis. Absolut. Ja, men helt klart en trevlig öl. Kul att få prova. Har den kommit till Systembolaget än? Eller har inte gjort det, va? Nej, den kom faktiskt i april, om jag inte minns fel. 15 april, mitt i månaden släppet. Ja. Jag är inte riktigt säker på hur många flaskor, men... jag tror den kostar 99 kronor för en flaska. Ja, precis. Jag vet inte riktigt hur många 25 centiliter. Nej. Kanske några hundra flaskor där, eller i alla fall. Ja, det kommer inte komma till alla butiker, utan det kommer till de tre stora, eller är det... ja, de tre stora vinkällorna. För tvåan kom väl till 30-tal butiker? Det gjorde den faktiskt. Ja, så det den fanns till mig i Karlstad att köpa. Jag kommer ihåg, det var någon som tydligen kom in och köpte en 15 flaskor av den i Karlstad. Ja, det är lite galet. Kanske något galet. Bröllop då eller någonting. Ja, som precis. Jag vet inte. Det var någon... det kanske var någon. Ja, precis. Jag vet faktiskt. Jag köpte bara två. Okej. Ja, det var alltså Dark Horizon Third Edition då. Men vi kan väl lite raskt gå vidare till Ace of Spades, så kanske vi kan jämföra bägge två i glaset lite grann här då. Absolut. Sigtuna Ace of Spades, bryggd med, jag måste kolla här faktiskt, jag har inte riktigt alla kort på borden så att säga. Det är en bryggd med kornmalt, honung, dadlar, fikon, russin, stjärnan, smör, choklad och malt, humle, jäst och vatten och det, hela den biten såklart. Så det är en ganska innehållsrik öl kan man säga. Limited edition. Den här kommer på bolaget förra året. Ja, den kom i november tror jag. Ja, ganska dyr. Var, 180 kronor flaskan. 180 kronor flaskan kostade. Ja. Det var bara 500 flaskor. Och... jag köpte faktiskt ingen då. Jag tyckte den var lite för dyr. Men det var kul att vi kunde få hit den här idag. För det är ändå intressant att prova den i en lite lugnare miljö. Precis. Vi har ju provat den på Örebro Öl & Whisky förut. Precis, på Örebro Öl & Whisky. Och det var väl ett litet smakprov. Och det var ju... ja, som på alla ölfestivaler. Ja, det är ganska hektiskt. Så är det väldigt mycket öl, mycket prat. Mycket prat, och det är svårt att riktigt ge ett, alltså bedöma ölet. Ja. Så här ser den ut, Ace of Spades. Vi går rakt på sak, det finns ingenting att orda om snarare. Utan vi kör på. Häller upp en liten skvätt vardera. Lite mer skum i den här. Lite färskare kan man väl säga att den är också. Ja, precis. Den här tror jag är bryggd i början av 2000. 10 måste det vara faktiskt. Okay. Ja, jag tror det. Ja. Ja, men trevligt. Ja, det var ju helt klart ett annat skum kan man säga. Ja. Men jag tar väl att dofta på den också. Ja, det var ganska mycket mörkare än vad jag minns den faktiskt. Ja, det var den verkligen. Ja, var... men ändå, jag finner, det här är lite konstigt, jag hittar nästan inga Imperial Stout-dofter i den här ölet. Det är lite rostat, men inte alls det här man tänker sig, som bränt och... det är ju faktiskt inte det. Mycket godis. Ja, det är väldigt... godis. Ja, men man har haft i en del godis i ölet också, så att... ja, det... ja, absolut. Man känner redan alltså vinöst, som du sa, och... ja, det är ju en trevlig doft. Ja, absolut. Och så färgen som jag ser är väldigt mörk, lite cappuccino färgad skumring, eller det håller på att bli en skumring eller vad. Lite fina rester på glasen. Och så säger vi som Darren på Beersvin, give it a whirl. Doftar den sista gången innan man smakar på den. Ja, men jag tycker den är trevlig. Väldigt mycket liksom godis, nästan lite julbord eller smörgåsbord av, vad ska man säga, olika dadlar och fikon och choklad och massa olika trevliga saker. Men jag går helt enkelt vidare med att smaka lite. Inte jätteolik Dark Horizon tycker jag ändå inte. Finns en hel del likheter. Spontant lite fylligare nästan. Ja, fylligare och sötare framförallt. Sötare framförallt. Den här är ju också lite yngre tror jag. Så Och framförallt så är den ju 3% starkare om nu det stämmer till helt 100%. Men det utgår väl från att det gör. Precis. Och ja. Men å andra sidan, alkoholen känns ju
betydligt mer påtaglig i Dark Horizon än i den här. Ja, det är lite märkligt, men jag tror det kanske är sötman som döljer den väldigt bra också. Ja. Men jag tycker ju mer jag doftar på den så känner jag ännu mer av de här fikonen och den nästan. Lite så här russin. Ja, det är absolut mycket torkade frukttoner. Och även lite lakris från anisen tycker jag känner. Men som sagt, det är väldigt två stora öl. Det är ingen liksom man slänger i sig själv en flaska på en fredag eftermiddag. Utan helt klart någonting man borde vara och dela några personer på en sån här flaska. Dels för att de är dyra och dels för att det är kul att diskutera och dels för att det är väldigt starka öl. Precis och... Precis. Ja, men absolut. Jag tycker det är kul. Kul att vi kunde ha så intressanta öl här. Och det här är lite... Det är lite före en del andra med att prova Dark Horizon. Det är lite kul. Det är inte varje gång man hinner vara först, så att säga. Nej, precis. Ja, Darren var väl först med den här. Ja, precis. Han var där. Han fick lite flaskor från en anonym avsändare, eller vad vi ska kalla det. ja. Men hur som helst. Men vilken är godast då, David? Vad tycker du? Ja, det är ju väldigt svårt faktiskt det här. Ja, det är inte lätt inte. Men jag skulle kanske säga att jag tycker rent spontant att Ace of Spades är lite trevligare. Men visst, Dark Horizon är inte den här. Ja, precis. Jag tror Ace of Spades... båda är ju söta. Ace of Spades nu när jag smakar på Dark Horizon, det är väldigt sött det med. Tilläggas bara att jag gillar båda bryggerierna väldigt mycket, men på förhand så kanske jag kände att Nugneö är lite en favorit. Jag kommer ihåg när jag och David började dricka öl på allvar, ska säga. Då gick vi mycket till Bishop's Arms. Och bland det första som vi möttes av där var att det var väldigt mycket Nugneö. Det var Imperial Brown Ale. Imperial Brown Ale, Nugneö 100, God Jul. Alltså hur massa olika sorter. Imperial Stout. Det var riktigt kul. Det jag vill säga är att man märker ju... Nu när jag jämför de här så här bredvid varandra så känner man ju helt klart att Dark Horizon känner man ju verkligen utpräglad kaffekaraktären blir. Absolut. Och det är väl även kaffe i Dark Horizon? Nej, det är nog inte det i Ace of Spades. Nej, Dark Horizon. Ja, det är ju det. Men precis, och det är väl antagligen... Ja, det var det. Ja. Och jag säger att Dark Horizon ligger på 100 i IBU, men det kan jag ju inte påstå att man känner så påtagligt. Nej, precis. Men den är sutt man... Suttman balanserar nog ut väskan. Ja, men ska vi sätta ett betyg och avrunda videoinlägget? Jag tycker kanske det är så svårt med såna här extrema öl också. Det är svårt att hålla sig helt neutral. Eftersom det finns inte så stor konkurrens kan man säga. Inte i min bok i alla fall. Jag har ju druckit några Mikkler Black och så här. Men det är inte så många starka öl jag dricker. Men jag kanske skulle ge Ace of Spades runt 4 någonstans. Jag tror helt klart att den kommer att bli bättre med åren. Absolut, ja. Ace of Spades är också en 4. Ja, kul att vi tycker lika. Men sen Dark Horizon tycker jag kanske är snäppet sämre. Kanske skulle vilja ge en 3,7 någonstans där. Helt klart gott, men jag tror dels kanske den kan bli bättre med tid. Men samtidigt tycker jag att den saknar lite komplexitet. Precis, Ja, jag skulle nog ge den 3,8 kanske. Snäppet högre. Ja, men vad kul. Kul att vi är ganska lika ändå i våra betyg. Men jag tycker helt klart intressant öl. Får ni chansen, prova dem, helt klart. Vi får se om vi återkommer med någon mer öl under kvällen. Annars så får jag säga tack för mig. Ja, jag får säga tack för mig också. Förhoppningsvis så kommer jag tillbaka bakom kameran någon gång här. Absolut, ja, men det ska vi fixa. Skål och på återseende. Cool.